Välkommen till den här första webbandakten eller söndagsandakten från Missionskyrkan den här coronavåren. Det är tredje söndagen i påsktiden och dagens tema är den gode herden. Vi ska läsa några av dagens texter och även sjunga några sånger på temat för idag. Vi börjar med att sjunga nummer 59 i psalmboken. Psalm 23. Herren är min herde, ingenting ska fattas mig. Han för mig i vall på gröna ängar. Han låter mig vila vid lugna vatten. Han ger mig ny kraft och leder mig på rätta vägar, sitt namn till ära. Inte ens i den mörkaste dal fruktar jag något ont. Ty du är med mig, din käpp och din stav gör mig trygg. Du dukar ett bord för mig i mina fienders åsyn. Du smörjer mitt huvud med olja och fyller min bägare till bredden. Din godhet och nåd ska följa mig varje dag i mitt liv. Och Herrens hus ska vara mitt hem så länge jag lever. Ja, kanske är 23:e psalmen den mest älskade av alla psalmer. Den text som kan bära oss genom jobbiga tider. Den text som man kanske först citerar om man ska citera någonting från Bibeln. Något som man har lärt sig att tänka och läsa i sitt inre. Inte minst den här tiden, den här våren, kan den psalmen bära oss genom prövningar och genom tunga perioder. När vi kan känna att vi vandrar i dödsskuggans dal eller mörkaste dal som det står i Bibel 2000. Jesus som en herde som vi får följa och som letar reda på oss om vi går vilse och som värnar om oss. Vill leda oss och ge oss mat och ge oss det vi behöver. Och det här med mat, det är där det avslutas i den här psalmen. Ett gästabud ute i
vildmarken eller var man nu är. Gästabud där vi bjuds till ett bord. Där vi som hedersgäster får huvudena smorda med olja. Och där vi får kalla platsen för vårt hem. Det är det som Gud bjuder oss till, att komma hem. Vi får vara hemma i hans gemenskap. Vi är inte bara får som följer herden, vi är också vänner, hedersgäster vid ett kalas. Vi ska lyssna till dagens evangelietext. Johannes evangeliet kapitel 10, vers 22-30. Nu inföll tempelinvigningsfesten i Jerusalem. Det var vinter och Jesus gick omkring i Salomos pelarhall i templet. Då omringade judarna honom och sa: hur länge ska du hålla oss i ovisshet? Om du är Messias, så säg det öppet. Jesus svarade: jag har sagt er det, men ni tror det inte. Gärningarna som jag gör i min faders namn vittnar om mig, men ni tror inte, därför att ni inte hör till mina får. Mina får lyssnar till min röst, och jag känner dem, och de följer mig. Jag ger dem evigt liv, och de ska aldrig någonsin gå under, och ingen ska rycka dem ur min hand. Vad min fader har gett mig är större än allt annat, och ingen kan rycka det ur min faders hand. Jag och fadern är ett. Tempelinvigningsfesten, det som också kallas Chanukka, som firas i december oftast. Det firades till minne av att templet kunde återinvigas efter att det hade varit ockuperat och vanhelgat av fiender. Man firar hur Judas Maccabaios befriade platsen, så att man kunde fira gudstjänst på nytt på det sätt som skulle vara där. I den situationen så kommer Jesus och på något sätt nästan vanhelgar firandet, tyckte nog somliga. Där han istället för att hylla kungarna som hade gjort att man kunde återinviga templet och de som har tidigare byggde första templet, så går han och talar om att man ska tro på honom. Han kallar sig herde. Mina får lyssnar till min röst. Jag känner dem och de följer mig. Jesus tar stora anspråk i sin mun. Att vara den som vi ska följa. Och det är det vi tror på. Vi litar på Jesus. Vi litar på att det är han som är vår herde och också våran kung. Och det märkliga med bilder är att man kan inte dra dem för långt. Och de kan gå stick i stäv med varann. Samtidigt som Jesus är den här gode herden, så är Jesus också offerlammet. Som offras för vår skull, som hängs upp på ett kors. Jesus som både herde och lamm. Och det blir ännu krångligare om man läser episteltexten också. Och det ska vi göra nu. Första Petrusbrevet 5:1-4. Till era äldste riktar jag nu denna maning, jag som själv är en av de äldste och kan vittna om Kristi lidanden, jag som också ska få dela den härlighet som kommer att uppenbaras.
Var herdar för den jord som Gud har anförtrott er och vaka över den. Inte av tvång utan självmant så som Gud vill. Inte av vinningslystnad utan av hängivenhet. Uppträd inte som herrar över dem som kommit på er lott, utan var föredömen för jorden. Då ska ni, när den högste herden träder fram, krönas med ärekransen som aldrig vissnar. Ja, Jesus är ju både offerlamm, lammet som offrades för vår synd, hängdes upp på ett kors. Samtidigt är Jesus den gode herden, herde och lamm i samma gestalt. Jag tycker det är så spännande med de här bilderna vi har i Bibeln, som kan gå i kors och inte alls funka, tycks det. Men det blir så rätt ändå. Och det lär oss någonting om att man kan inte dra bilder hur långt som helst. Och det går inte att beskriva Gud i enbart en bild. Man måste ha många bilder för att komma i närheten av vem Gud är. Vi läste här hur det sen inte bara är Jesus som är herde, utan även vi är herdar för de som vi har ansvar för, de som Gud har anförtrott oss. För vi är ju alla på något sätt ledare i någon situation. Det finns människor som vi får hjälpa, som vi får leda. Det kan vara barn, det kan vara människor som behöver vår hjälp helt enkelt. Och vi ska då inte uppträda som herrar över dem, utan vi får vara föredömen för våra medmänniskor. Vi får leda med ödmjukhet och mildhet med Jesus som exempel. Vi ska avsluta med att sjunga sång 551 ifrån Segertoner, men först vill jag be en bön. Herre, du som är offerlammet, du som också är den gode herden som vi får följa. Tack för att vi får leva i den trygghet som du kan ge. Tack för att du har bjudit oss till måltid tillsammans med dig. Tack för att du också uppmuntrar oss att vara ledare i olika situationer. Att leda de människor som vi ställs inför på olika sätt. Och som vi har ett ansvar för. Vi ber om din hjälp i den här situationen vi har i samhället just nu, där det kanske blir ännu tydligare att vi både behöver hjälpen från dig, Herre, trösten från dig, och vi behöver också hjälpa och trösta medmänniskor. Hjälp oss att ha dig som föredöme. Amen. Så ska vi sjunga nummer 551 i Segertoner. Thank you.
till slut ta emot Herrens välsignelse. Herren välsigne dig och bevare dig. Herren låter sitt ansikte lysa över dig och vare dig nådig. Herren vände sitt ansikte till dig och give dig frid i Faderns och Sonens och den helige Andes namn.